Titta här! Vilken fantastisk målning som vi har förstorat upp till en jättevägg. Ser ni det stora torget? Och här går en gata väldigt, väldigt långt upp. Och om vi tittar åt andra hållet så ser vi plötsligt gröna ängar och vatten som rinner. Och det är landsbygden vi ser där. Men vad ni säkert har tänkt på, det är att det är så mycket människor på bilden. Men tittar ni extra noga på den här bilden så ska ni se att det är barn. Och de leker. Och därför kallas den här bilden för barnlekar. Hej! Här ser vi tavlan Barnlekar i originalstorlek. Ja. Det är ju inte den riktiga tavlan, för den kan inte man röra på så här. Den är ju värd hundratals miljoner och hänger på ett konstmuseum någonstans i världen. Men tavlan målades av en man som hette Peter Bruegel den äldre, och det var för över 500 år sedan. Peter Bruegel, han bodde i en stad som hette Antwerpen och som precis vid den här tiden var en av de viktigaste handelsstäderna i norra Europa. Det kom massor med skepp från olika delar av världen dit och hade med sig varor, tyger, guld, kryddor och mycket annat. Och allt det här skulle sedan skickas vidare till olika platser. Och då behövde man människor som kunde räkna, som kunde läsa och som kunde skriva. Och för att kunna läsa, räkna och skriva, då behövde man skolor. Och det fanns ganska många skolor i Antwerpen vid den här tiden. Men man sa också att det var viktigt att barn rör på sig ibland. Och det är det som Peter Bruegel har velat visa här. För om barnen går ut emellanåt och leker och har kul med sina kompisar och sen går tillbaka till klassrummet, då har de lättare för att lära sig. Och det är det man tror att Peter Bruegel har velat visa med den här tavlan, Barnlekar. Det är ju ett myller av barn. Det är faktiskt nästan 200 stycken som leker över 80 olika lekar. Och många av de här lekarna, de känner ni säkert igen. Och sen finns det andra som ni kanske tycker verkar lite lustiga. Till exempel här nere. Ser ni? Den där barnet har en kniv i munnen. Det är lite märkligt tycker jag. Och här är det någon som ligger på en stor stock och slår med en flugsmälla eller så. Det kanske är en lek. Kanske tävlar om hur många flugor man kan slå i en smäll. Men en sak som gör att man kan förstå att den här tavlan är mycket, mycket, mycket gammal, det är att om man tittar på kläderna så ser det lite lustigt ut, tycker vi idag. Till exempel de här mössorna. På de här två figurerna till exempel. Eller den som slår en kullerbytta här, som tycks ha någon slags tvättlapp som hänger över byxorna. Och här ser vi någon som går med en lustig hatt och ett band runt hakan. Och jag tror inte att det handlar om tandvärk, utan det kanske skulle se ut så på den tiden. Visste ni att det finns världsmästerskap i käpphäst? Jag vet faktiskt ärligt talat inte riktigt hur man gör det, men jag vet att det finns det. Men visste ni också att käpphäst, det är någonting som har funnits väldigt, väldigt länge. I över 1000 år har det tillverkats käpphästar. Oftast till barn förstås, men kanske en och annan vuxen också har lekt. Om det har funnits käpphästar så länge, då borde det finnas någon käpphäst här på Peter Bruegels målning Barnlekar. Låt oss se efter. Vad kan det vara någonstans? Ja. Jo, titta! Kolla där! Där ser ni en figur som kommer på en käpphäst. Det ser ut som om han
piskar hästen och ska komma förbi de här två figurerna som står där. Någon som har en flöjt i mun och nej men titta! Den här figuren petar i en bajskorv. Men det är väl ingen lek. Titta här! Har ni sett vilka höga träkäppar? Jag undrar hur den här figuren har kommit upp på dem. De kanske stod lutade här mot huset och så har den här figuren klättrat upp här på något sätt. Och titta där då! En till! Fast de här käpparna är mycket kortare. Jag tror ni vet vad såna här käppar kallas. Det kallas för styltor och jag lovar att ni har det på eran skolgård också. Men visste ni att styltor är flera tusen år gammalt? Och från början så användes de faktiskt för att man skulle kunna komma upp ur sankmark, alltså där det var mycket blött eller annat. Och sen kunde det också användas ibland för att man skulle nå högt. Sen med tiden har det här kommit att användas på karnevaler och cirkusar av akrobater och clowner som kan gå med sina styltor och vara lite lustiga och så. Åh, härligt! Nu har jag fått en liten pall att sitta på. Hörrni, vet ni att ett sätt att förvara mat på under flera tusen år, det är att ha dem i tunnor. Om ni tittar på den här bilden här så ser ni såna här mattunnor, eller det kan vara vin eller annan dryck också som man förvarar i de där. Och här ser ni några som leker med tunnband. De har en pinne i handen och så slår de på det här tunnbandet för att det ska rulla vidare. Och egentligen så leker man fortfarande med tunnband, fast det ser lite annorlunda ut idag. Till exempel så här. Och det känner ni säkert igen från skolgården. Det här kallas ju för rockring eller gymnastikring. Och det används också i modern tävlingsgymnastik. Då kallas det för rytmisk gymnastik. Så man kan säga att från de här gamla mattunnorna och tunnbanden så har vi idag fått en modern tävlingsidrott. Här ser vi en förstorad bit av målningen barnlekar. Men vad är det de här sysslar med egentligen? Här ser vi en figur som går först. En annan som går lite lätt böjd och håller i ett skärp. Och ovanpå den så sitter det en figur. Och samma sak med de här tre. Men det intressanta är att de som sitter på ryggarna håller ett rep eller snöre emellan sig och verkar dra i det där. Och då kan vi faktiskt lista ut att det här är en form av dragkamp. Och dragkamp, det är någonting som också har funnits i väldigt, väldigt lång tid över hela världen. Idag är det mest känt att man använder sig av såna här snören. Kanske har ni det på skolan. Titta nu när jag ska dra. Vad tror ni om det? Visste ni att när Peter Bruegel målade tavlan Barnlekar var Sveriges huvudstad Stockholm fortfarande en mycket liten stad? Det här är den äldst kända bilden av Sveriges huvudstad Stockholm. Och ni som har varit i huvudstaden kan genast se att det här är nuvarande Gamla stan. Så liten var staden. Men hur var det i Stockholm i den här tiden? Lekte barn på gatorna? Så som man ser på Bruegels målning. Vi vet faktiskt inte det. Vi vet bara att Stockholm var en liten stad med trånga gränder och där sprang getter och grisar och höns och människor direkt på marken. Men man kan väl gissa att även barnen i Stockholm ibland träffades på torg och andra platser och hade en del lekar för sig. Titta här vilken fantastiskt vacker och färggrann karta jag har bakom mig.
De flesta av er ser säkert att det här ska föreställa Europa. Och det har ni alldeles rätt i. Men tittar man lite närmare så upptäcker man en del konstigheter. Till exempel, ser Östersjön verkligen ut så här? Det är något som inte riktigt stämmer. Och det beror på att när tiden på 1500-talet, när man gjorde den här kartan, så hade man inte så bra mätverktyg. Och man hade absolut inga satelliter eller så som kunde ta foton uppifrån rymden och visa exakt hur det var. Och vid den här tiden så började man segla ut över världshaven mycket mer än vad man hade gjort tidigare. Och nu kom det mycket varor, kryddor, tyger och andra produkter från olika länder till de stora hamnarna i Europa. En av de viktiga hamnarna hette Antwerpen och den ligger där. Stockholm ligger på den här kartan här. Ja, nu har vi fått lära oss en hel del om Peter Bruegel den äldre. Vi har fått lära oss om staden Antwerpen och Stockholm, Sveriges huvudstad, och mycket annat som hände på 1500-talet. Men framför allt har vi ju fördjupat oss i den fantastiska målningen av Peter Bruegel. Den som kallas Barnlekar, den som ni ser här bakom mig. Men vet ni vad? Även om vi har pratat om många av de här lekarna så finns det fortfarande en hel del att upptäcka. Och jag föreslår att ni sätter er i grupper och tittar noggrant på den här målningen. Och letar efter nya saker. Kanske kan ni hitta sånt som inte ser så roligt ut. Kanske hittar ni sånt som verkar roligt. Ni kan måla av tavlan och jag hoppas att ni kommer att fortsätta att titta på den.